it going, keep it going. Bra Fernando. Stanna in. Jobba ut igen, bra. Bara sjunga gör i. Hålla big så Fernando, hålla big så. Byxorna Fernando. Upp med knä nu, bra ja. Nej, gå på sidan. William, in vänstra benet där. Jobba ut det. Mårten. Det är knä upp Fernando, det är knä upp. Under hans ben, andra knä. Andra knät. Akta dig om. Upp med dig. Knä under. Upp med knä. Tag i din fot. Bra. Upp med knä Fernando. Gör dig tung. William, ta tag som vi snackade om förut. Sätta din knä på mitt Fernando. Knä. Upp med knä Fernando. Bra jobb. Upp. Gå på rygg. Lås William, upp, jobba. Ligga på knä. Bra. Nej. Inte direkt Fernando. Fortsätt. En under, en över. Kom igen Fernando. Move. William, greppa tyget med vänsterhanden. Akta huggen. Heja, kom igen. Alla. Kom till matta. William, hooken in. Bra. Fram. Andra hooken. Marcus Svensson från Shoulders MMA. Kan du komma till Fernando. Marcus Svensson, Shoulders MMA. Kom till prismannen. William, ta poäng. Få in andra hooken. Kom igen. Ja, kom. Upp. 2-2 Fernando. Kom igen. Ni har på andra sidan. 2-2 William, du leder med fördel nu. Flytta ni har på andra sidan Fernando. Kom igen Fernando, 3 minuter kvar. Tungt på William. Fernando. Fernando ska sitta ni har på andra sidan. William, på press direkt nu. Tappa inte pressen bakom start om. Andreas Olsson, Hilting, matta A. Fernando, flytta ni har på andra håll. Ja, kom igen. Bra Håll William. Fernando. Ta tyget där. Flytta ni har, kom igen. Jobba in båda hookarna nu William. Får de poängen har du vunnit matchen. William. Kan vi få en representant för Marcus Svensson från Shoulders MMA? Prismannen, tack. William, vänstra armen under hans arm. Vänster. Alexander Wennergren, matta A. Få in den där, kom igen. Nu Fernando, nu. Gå. Hooken in William, nu. Hooken in. Ta poängen också. Kom igen Fernando, 2 minuter kvar. Man spelar ni har på andra sidan. Tillbaka. Bra! Härligt.